Då står jag här med Gusti Granström som är vd på Norrbotniabanan AB. Och det är alltså inte samma grupp som jag är med i. Jag är alltså projektledare för Norrbotniabanegruppen, så har vi gjort klart det. Gusten, en sån här dag, hur känns det? Det känns fantastiskt. En av de bästa dagarna man kan uppleva. I vart fall i det professionella världen. Det är så att Norrbotniabanan sköter ju finansieringen för den här första planeringen. Kan du berätta lite om era uppgifter? Ja, vår uppgift är ju att vara den formella samarbetspartnern med regeringen och med Trafikverket. Att vara de som samarbetar med EU när det gäller finansieringen utav det här projektet. Vad tror du nu om fortsättningen upp till Luleå? Hyser inga som helst tveksamheter om att det kommer. Därför att det finns väldigt mycket som talar för att så blir det. Dels har vi förlängningen av ett par korridorer som gör att regeringen ju har gått in och begärt de förlängningarna och fått gehör för de kraven. Och det innebär naturligtvis att man i nästa skede inte kan säga att nej, vi hade nog inte tänkt att vi skulle göra det här i vilket fall. Det andra, det är ju bland annat det vi har fått höra idag av både statsministern och infrastrukturministern som tydligt säger att det vi har påbörjat, det ska slutföras. Gusten, vart går din första resa med Norrbotniabanan? Ja, tänk om jag detta visste. Men jag höll på att säga, det har ingen betydelse vart den går, bara den går så ska jag med. Det låter bra. Tusen tack. Tack detsamma.